I över 100 år så har demokratin haft en central roll i Sverige och i alla kommuner. Men vi kan just nu se hur demokratin utmanas i allt fler länder och också i länder som vi faktiskt hade tagit för givna. Och det här gör ju att det kanske aldrig är så viktigt som just nu att jobba för de här principerna. Och i Skellefteå kommun så testar vi nu lite olika modeller. Vi ser också att medborgarnas och invånarnas engagemang ökar, vilket är mycket glädjande. Och vi tror också att det här komplexa, den här samhällsomvandlingen som vi faktiskt är mitt i, kommer att göra också att vi behöver engagera invånarna på helt nya sätt. Och som en del av det här arbetet så blev Filip Berring vår nya demokratiutvecklare, som dessutom fick bestämma sin titel själv. Fick komma hit till oss och ska jobba med den här utvecklingen. Så välkommen hit Filip. Tack så mycket. Kan du berätta lite, vad går din roll ut på? Så min roll går i grund och botten ut på att minska avståndet mellan beslutsfattare och samhället och allmänheten. Mer specifikt så kommer jag försöka arbeta med det som kallas för medborgarråd, eller som SKR kallar för medborgarberedning. Det är en metod som internationellt kallas för Citizens Assemblies, och vi i Sverige har varit lite långsamma på bollen med det. Det används ungefär 10 år i länder som Irland. Men nu de senaste 2 åren har den verkligen exploderat och används för tillfället överallt i olika kommuner redan. Du kommer ursprungligen från Stockholm. Vad var det som lockade dig då till Skellefteå och just den här rollen? Ja, det är för att jag försökte ju få många att bli intresserade av den här metoden. Och det var ju först nu ungefär samtidigt som jag gjorde min ansökan till Skellefteå som det började dyka upp överallt. Så jag tänkte att vi behöver en kommun som är innovativ, som vågar ta stora steg och som vågar satsa på det här. Och det är det som jag fick med den här rekryteringen. För det som sker i de andra kommunerna, det är att det är enskilda projekt som pågår. Men nu har jag blivit rekryterad för just arbeta med den här metoden långvarigt, helt enkelt. Och vi ser att de kommuner i Europa som arbetat längst med det här har sådana här råd som rullar. 2 stycken varje år som byts ut hela tiden. Genom din roll så kommer du då, precis som du har sagt, införa medborgarråd i Skellefteå kommun. Kan du berätta lite just liksom syftet och om målet med de här medborgarråden? Ja, det är för att våra utmaningar i samhället blir allt större och mer komplexa och svåra att lösa. Så vi behöver hjälp från så mycket som vi kan från samhället. Så det man gör är att man skapar ett utskott där vi tar och bjuder in genom en sorts stratifierad slump personer från samhället. Så att vi tar samhället och återskapar det i ett miniformat. Gruppen får sedan utbildning i frågan. De får tillgång till samtalsledare och får tillsammans ta fram rekommendationer och förslag på möjliga lösningar på de problem som vi har. Hur ska vi ta och minska klimatutsläppen? Hur ska vi hantera de stora infrastruktursprioriteringarna som vi måste ske? Hur ska vi nu hantera de samhällsutvecklingar som vi ser, inte bara i Sverige men överallt i världen? Och när vi kommer just om det samhällsutveckling, vi har ju 12 mars fick vi bland annat det här beskedet om Northvolts stora konkurs. Hur kommer en sån sak att påverka ett sånt här arbete för dig? Ja, för det kommer ju påverka både på väldigt konkreta sätt och på sätt som vi inte kunnat förutspå helt enkelt. Så vi måste vara helt enkelt väldigt flexibla i det och vi måste ha bra dialoger. Och det här är en sån typ av metod där vi lyfter upp personer från samhället som får ge sina egna perspektiv, egna tankar, egna insikter och dela dem med varandra och tillsammans skapa en sorts gemensam utgångspunkt. Vad är det vi står inför här? Vad är det vi kan göra i den här specifika frågan? Och man kan även inkludera civilsamhället, näringslivet i den här typen av metod. Så att vi får den här dialogen som annars sker online till att bli mer strukturerad och faktiskt ansikte till ansikte. Hur är det och vad betyder demokrati för dig? Ja, det är en väldigt, väldigt stor fråga. För mig så betyder demokratin i grund och botten att varje person har en betydelse. Oavsett vilken typ av ekonomisk status man har, ens position och var man befinner sig i samhället. Det är det betyder för mig personligen. Men jag tänker att demokrati är även någonting som genomsyrar alla delar av samhället. Allt ifrån folkhälsa till infrastruktursprioriteringar. Det är en metod för helt enkelt att göra en administration mer effektiv. Så man kan se det på många olika sätt. Men i grund och botten så skulle jag faktiskt vilja vända på frågan. För mig så är demokrati ingenting som har en roll i samhället. Utan samhället är någonting som ska bygga upp till en demokrati. Demokrati är säga ändamålet och inte någonting som är en roll i det hela. Mer någonting man ska göra? Någonting man ska göra, någonting som är aktivt och som inte bara är en massa olika principer och juridiska ställningstaganden utan det är någonting som vi lever och agerar i vardagen. Väldigt fin avslutning Filip. Stort tack och all lycka till med ditt fortsatta arbete. Det ska bli jättespännande att följa och vi kommer med all trolighet att återkomma till det i de här videorapporterna. Men tack till alla er som har lyssnat. Vi syns igen om ett par veckor.
Tack så mycket.